Hej. Jag skulle kolla lämna ett matchtips. Jag har kollat på Aktieanalytiken. Jag vet inte om några här följer honom, men jag tyckte han var rätt bra och har gått på några av hans tips på aktier. Så jag köpte in mig på ett aktie som heter B3 Consulting Group och de håller på med data och grejer. Jag har inte läst på jättemycket, utan följde bara dem och tyckte de var ett bra grej. De hade en bra avkastning. Man är 7,65% i direktavkastning. Så jag tyckte det var helt okej. Och hoppas att de fortsätter med utdelningen. Då kommer det vara en del av min utdelningsportfölj. Så det är mitt tips till det. De har gått ner cirka 30% under ett år här. Jag tycker det kanske gått ner lite väl mycket. Men därför passar jag på att köpa dem eftersom de gått ner mycket. Så mitt tips är B3 Consulting Group. Så jag hoppas på att den går bra. Och ni följer aktieanalytiken som har han dem i sin portfölj också. Ha det gott allihopa!